Just nu så är det högsäsong för vandring i de svenska fjällen och en ny enkät från Fjällsäkerhetsrådet visar att allt fler barnfamiljer och ovana vandrare ger sig ut, men många är dåligt förberedda. Tur då att äventyraren Robin Trygg är här med oss för att ge sina allra bästa tips för er som är sugna på en aktiv sommar. God morgon. God morgon. Hur mår du? Bra, tack. Har du en aktiv sommar? Ja, den har varit väldigt aktiv. Så dum fråga. Du, först och främst, måste man vara äventyrare för att klara av de sakerna som du ska tipsa om? Nej, här nu? Det måste man inte. Eller vara en äventyrare egentligen. Man måste våga prova. Det måste man. Ja. Ja. Du, ska vi börja först och främst med det här med fjällvandring? Mm. Vart ska man åka? Jag var i Norge förra veckan, tror jag, var första gången någonsin. Och det var nog bland de vackraste platser jag någonsin har varit på. Så Norge skulle jag absolut tipsa om. Det där är Hammaröja upp mot Lofoten. Och jätteenkelt att ta sig dit. Vi tog oss med bil från Kiruna över dagen bara egentligen. Ja, bilderna är ju fantastiska. Ja, och här är ju lite klättring så. Men det finns ju även fantastiska vandringar och man behöver inte krångla till det så mycket. Det är rätt så enkelt egentligen, bara ett tält och lite mat. Mm. Hur skulle du säga med svårighetsgraden när det gäller Norge? Nej, men alltså det går ju att hitta någonting för alla. Det är det som är så himla häftigt. Det är, man tror ju att liksom tält är misär och man ligger och fryser. Och det, man kan ha med sig en bag-in-box och en oxfilé om man vill. Det kan ju vara hur fint och mysigt som helst. Liksom. Passar det familj också, tycker du? Absolut. Kanske inte just den där klättringen, men vandring. Det passar ju verkligen alla. Eller nationalpark. Det finns över 4500 nationalparker i Sverige. Mm. Bara ta med sig tält och gå ut och bada, liksom, sova natt och göra något annorlunda. Hur långa sträckor skulle du vilja säga att man ska planera för om man är en barnfamilj och ska ut och kanske inte är så himla van? Alltså jag tror inte man ska planera så långt överhuvudtaget. Snarare att planera lite för kort hela tiden och verkligen kunna njuta av att man är ute och går. Att man inte hela tiden känner sig stressad och måste fram, utan att man kan stanna och titta på utsikten eller sätta sig på en stubb och ta en kaffe om man vill. Mm. Kan det vara ett lätt nybörjarfel som man gör, att man blir väldigt fokuserad på att vi ska bara komma fram? Ja, men lite så. Och sen så tror jag att det är jättevanligt, som jag såg ju på nyheterna nu om Kebnekaise till exempel, ja, att det är så himla vanligt att man underskattar saker. Som, jag var ju på Kebnekaise för några år sedan nu med Pemba Sherpa som jag klättrar mot Everest med 2011. Och vi fick vända första dagen på Kebnekaise för att det var för dåligt väder. Oj. Och då har han bestigit Everest 3 gånger och jag 2. Ja. Så att man ska ha en otrolig respekt för bergen. Men gör man det på rätt sätt, ser man till att vara förberedd och ha rätt kläder på sig och vet vad man tar sig an, så är det ju det häftigaste man kan vara med om. Och även fast man kanske klarar någonting så vill man kunna njuta av det också. Mm. Det var Norge. Vad ska vi plocka fram med? Kajak är ju jättehäftigt. Nu spontant köpte jag 2 stycken i förra gången. Så vi har varit ute typ hela tiden. Och det är också så himla mysigt. Jag bor precis vid vattnet här i Stockholm. Så vi kan ju bara lyfta ner kajakerna egentligen, packa med oss en termos, tält. Och sen så är vi bara ute över dagen eller stannar där vi känner för det. Mm. Och det är det bästa jag gjort i Sverige faktiskt. Det var 2 år sedan nu så stack vi ut och hyrde kajaker ute i skärgården. Jag hade aldrig paddlat förut. Och sen var vi bara ute och paddla, hade med oss bra med mat. Och sen så stannade man där man kände för det. Och vi var helt ensamma på någon kobbe och kollade solnedgången och drack vin. Det låter ju helt fantastiskt. Men det är ju supermysigt. Och det är också ett så här tips, en sån här bag-in-box-kudde. Om den är tom så är det en perfekt huvudkudde. Man blåser upp den då. Ja, det funkar jättebra. Du, hur skulle du säga svårighetsgraden liksom, ut och paddla och försöka hitta? Det kräver ju lite mer att man också kanske, om man inte har planerat var man ska stanna någonstans och hitta ställen där man kan slå läger och liksom. Absolut. Kräver kanske mer viss vana. Ja, men det finns ju olika typer av kajaker, hur ranka de är sig, hur smala de är. Och har man en nybörjarkajak eller vad man säger, jag är inte jätteduktig på det heller, jag hade aldrig paddlat förut. Men vet man på ett ungefär vart man ska, man ser till att man packar allting vattentätt. Det behöver inte vara så svårt eller så krångligt eller så farligt, bara man vet vad man ger sig in på egentligen. Mm. Och så behöver man inte ge sig ut i öppet vatten direkt, man kan hålla sig in till strandkanten. Ja, just det. Mm. Svenska fjällen då? Mm. Vi sa ju här på annonsen att Fjällsäkerhetsrådet visar att allt fler barnfamiljer och ovana ger sig ut. Men det måste kanske också betyda att det blir mer och mer populärt. Absolut. Och det är ju jättekul att fler och fler människor vill ut i naturen. Men det är så himla läskigt att folk väljer att ta sig upp till exempel i bomullskläder och gympaskor. Och sen så bomull absorberar ju fukt och så blir man jättekall.
Och att man kanske ringer ibland och behöver hjälp för att man är trött eller för att man är dåligt förberedd. Eller det är så himla onödigt och folk som behöver ta sig upp hela tiden och hjälpa till. Liksom. Mm. Vet du, när du sa det där med bomullskläder så kände jag mig så fruktansvärt dum när du sa att det blir ju blött och sen blir det kallt. Ja. Och då känner man sig, ja, men det är ju självklart. Ja. Fast jag hade nog kanske inte... Nej, och att man underskattar tiden. Alltså man är ute kanske 15 timmar som längst. Mm. Och så länge man ju sällan ute och vandrar. Att man har nog med energi. Att man, alltså det finns mycket saker att tänka på. Mm. Men vi har lagt upp, tror jag. Jag skickade in en liten lista till er som man kan kika på. Absolut, sen. Vi kan titta på dem. Vi har en punktlista som du ska få gå igenom. Inför nästa äventyr har vi döpt den till. Ja, men kolla, vad bra. Men då ska du gå igenom dem? Mm. Ja, men först tror jag, speciellt om man är ute i fjällmiljö, så att man berättar vart man ska någonstans ifall att det händer någonting, så att det finns folk som vet vart man är. Och sen så just det här att läsa på vad som krävs. Ska man upp till Kebnekaise till exempel, så är det jättelätt att man underskattar saker. Att man har rätt utrustning, rätt kläder, att man vet vad det ska bli för väder. Mm. Och sen att ta med energi. Sen så är det ju nästan 15 timmar man kan vara ute, så att man har nog med energi att äta och hålla sig pigg. Varma kläder. Alltid en mössa, inte klä sig i bomull. Jag brukar ha merinoull. Och det är kanon när man är ute långa tider så där, som gör att jag inte duschar för det luktar ändå. Och sen så ett första förband ifall det händer något. Och en telefon som man kan höra av sig. Men de här listorna finns sen och de finns på Fjällsäkerhetsrådets hemsida. Så att det är jättelätt att gå in själv. För jag tror man blir så himla rädd. Det låter så himla extremt ofta så vågar man inte ens prova. Men gör man det bara på rätt sätt så är det verkligen jättehäftigt. Mm. Du, om vi tittar på just punkten då, energi. Mm. Vad är det bästa att ha med sig energimässigt skulle du vilja säga? Ja, men när man är ute en sån här relativt kort tur ändå så tror jag inte... Det är också en vanlig missuppfattning att ja, men nu ska vi ut och så ska vi bara äta äcklig mat. Ta med det du tycker är gott. Det är, så länge du vet att du äter och det innehåller energi. Jag tror, jag har haft med mig folk ibland som har haft med sig såna här bars för när man bantar. Mm-hmm. Och de är ju inget bra att ha med sig, för där finns det ingen energi. Utan tvärtom, det är det bästa med att ut och vandra, så här, ät. Ät det som är gott. Mm. Jag brukar ha med mig chips ofta. Och det vet jag att jag alltid får i mig, för på hög höjd blir man ju rätt dålig. Så då vet jag att jag alltid äter. Mm. Vad skulle du rekommendera om någon vill åka upp till svenska fjällen och aldrig har gjort det tidigare, men vill prova på? Ja. Var börjar man då? Nej, men jag tror till exempel Kebnekaise, det funkar verkligen för alla. Vi hade 80 personer för 2 år sedan med oss upp till Kebnekaise. De hade aldrig vandrat, de hade aldrig liksom varit i närheten av den här miljön. Men på grund av att de var väl förberedda så gick det jättebra. Så att det går verkligen. Det gäller bara att kunna förbereda sig väl och veta vad man ger sig in på. Och då flyger man upp till Kiruna eller tar tåget. Och sen därifrån tar man sig med bil till Nikkaluokta som är själva inkörsporten då till Kebnekaise. Aha. Och sen vandrar man upp till fjällstation som ni ser på bilderna här. Och det gör man på en dag egentligen. Och sen dag 2 då så kan man ta sig upp till toppen. Och sen så har man nog någon kanske sån extra dag ifall det blir dåligt väder när man ändå är där. Och sen så tar man sig hem. Så det är liksom 4 dagar kanske man är där. Mm. Men är man ändå där, häng en vecka. Det finns så mycket att göra. Det är jättefint verkligen. Om man nu vill ta det liksom ett steg längre, inte stanna vid fjällstationen utan ta sig hela vägen. Kräver det att man har någon med sig? Om man inte nej, är det så går van? Att göra själv. Speciellt västra leden då. Det är vanliga lederna i västra och östra leden på Kebnekaise. Ja. Västra leden är lite längre och det är bara vandring. Sen sista biten på Kebnekaise är glaciär. Så då ska man nog kolla, man kan behöva stega där. Östra leden behöver du klätterutrustning och då skulle jag nog ha med någon guide. Om jag aldrig har klättrat förut så ska man absolut ha med sig guide. Mm. Och det finns på fjällstationen där, STFs fjällstation nere vid Kebnekaise. Mm. Ska man ha, om man ska ta med barnen då, ska man ha förberett dem på något sätt? Jag tänker på kondisen. Ja men absolut, och sen tror jag, läste när jag gick hit, landstinget rekommenderar att de skulle vara 10-12 år. Ja. Och den yngsta jag haft med mig var 8, men då gick bara han och jag och hans pappa. Men det beror på lite vilken typ av barn man har. Det är ändå en väldigt, väldigt lång dag. Och det är så tråkigt, även fast barnen kanske fixar och verkligen behöver pusha dem. Och så kommer de aldrig tycka att det är kul igen. Nej. Utan ta det lugnt. Man kanske inte behöver sikta på toppen. Det finns en isgrotta i Tarfala till exempel som är jättenära där. Som är hur häftigt som helst att kolla på. Eller bara bada en jock. Det är skitkallt.
Nu blir man ju riktigt sugen på fjällvandra. Ja, verkligen. Du har sålt in det. Ja, vad kul. Rakt av. Hur många gånger har du varit uppe på Kebnekaise? Oj. På toppen? 15-16 gånger tror jag. Oj. Mm. Så. Men jag tycker fortfarande det är jättehäftigt. Är den ena vandringen och klättringen lik den andra? Eller nej, östra leden tycker jag är roligast då, när man har lite klätterutrustning. Och den är lite kortare också. Jag skulle nog rekommendera östra leden och så tar man med sig någon i så fall. Och Kebnekaise nu, det är ju en glaciär som ständigt sjunker. Kebnekaise har en sydtopp och nordtopp. Och det skiljer tror jag en meter lite drygt mellan de här topparna. Så i år kanske är sista året man kan stå på Sveriges högsta berg. Ja. Har du något spännande äventyr själv på gång? Ja, jag sticker tillbaka till Nepal och klättrar ett berg mittemot Mount Everest nu efter sommaren. Så det ska bli kul. Lycka till med det. Tack så hemskt mycket, Robin, för att du kom hit.